Tjena, välkomna tillbaka till episod 9 av min och Felix Until Dawn Playthrough. Om ni gillar den här videon så kan ni jättegärna lämna en like. Fast gör det inte innan ni har kollat på den, för ni vet ju inte om ni gillar videon om ni inte har kollat på den. Ja, men vi ska sluta. Seriemördaren och sånt. Han är ju död. Åh, fy fan. Åh, nu Andreas. Inte schysst. Inte schysst. Oh my god! Oh my god! There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown. You know, there is still the old sanatorium on the mountain. Could he be hiding there? Room. Ja, det är faktiskt. Nu börjar vi attention. Just det, han såg en snubbe gå upp mot... Just fan, mot det där huset, ja. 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 Jävlar, han var något. Han bara lämnade hundarna. Åh nej. Han lämnade ju Jessica. Ja, jag fattar inte. Nej, det han bara dissade. Det kan ha varit att vi gjorde en decision att gå upp. Nej, gjorde inte. Jo, jag tror. Nej, ni sköt på ett rum. Ja, men sen valde vi att gå upp för trappan. Det kan ha varit att vi hade gått ner. Well, fuck her then. She dead. She done diddly diddly. She done diddly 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 done dead. Så den där lyktan kanske inte är världens bästa idé. Nej. Vad gjorde han av sin sniper? Inga andra. Ja, just det. Letar efter Dortan. Dortan. Dortan Båle. Vi har två tittare. Vem är den andra tittaren? Vem är den andra tittaren? Förra gången du frågade så lämnade han bara chatten utan att säga. Eller lämnade bara streamen utan att säga något. The other viewer, do you wanna type in chat? I wanna know who you are. Oh my god, it's fucking pay attention. Det är förmodligen Oliver eller någon, men... Oh, eller Chris. Man vet aldrig. Vi kan vara populära. Dortam. Dortam Paul. Dortam Paul. Ingen Dortam? Ja, Dortam. Dortam. Så är det. Vad är det för totem? Säg att det är lucky. Alltså vi har inte haft den bit, så det här är lyckad. Är det? Ja, jag tror fan det. Ja, vad fan är det där? Ja. Lyckototen. Vad fan är det där med lyckad? Ja, jag blir alltid jätteglad när jag har ja. Och ingenting händer. Då blir jag alltid skitglad. Ja. Så det då är jag fan euforisk alltså. Okej, okay, nu tror jag inte det finns en fler Dortams här, så nu kan vi bara... Dortam. Nu kör vi i huset. Ja, det är för jävla, bara. Ja, jävla creepy. Det här är väl sanatoriumet, får man säga. Ja, psykosjukhuset. Ja, the sanatorium. Alltså den där jävla hunden, jag svär. Så du inget i chatten? Nej. Han bara går rakt in, han bara traskar på. Bitch, you don't fuck with you. Det är två hundjävlar. Ja. Wow. Wow, bro. Dank cool. Some dank ass shit. Ja, of course, den att den är stängd, vad fan. Where the fuck am I going? I know nobody's known. I shaka do so fly whichever way the wind is blowing. Ah, där var något. Jag går
Du måste nog gå runt upp där. Ja. Hatar fortfarande en jävla sekt alla går i det här spelet. Nej. Du trycker där så går det snabbare. Jo, jag vet, men jag gör det. Aha. Det är det som är problemet. Där. Så kan man inte se skit där. Gå in den där till vänster. Yeah, sure, sure. What is this? It's another clue. Look at that. Blackwood Pines Sanatorium opened 1922. Mens sana. Jaha, det är latin. Latin. Jag har aldrig fattat latin vad det ens är. Är det ett språk eller vad han alltså, är? Typ skitgammalt språk. Jag tror det var det romans. Här inne lär du ju hitta något. Ja, här börjar ju vara en totem. Ah, här var något. Oh. Someone really wanted to take a peek inside. Yeah, of course. Han ska bryta sig in ett kassaskåp med en jävla pinne. Ja, okej. Världens sämsta kassaskåp, helt ärligt. Ledtråd. 30 stämpelkort från gruvan. 30 stämpel. Ja men det betyder att det är så här jobbfolk så här, som ja, jobbar. Ja, det är så stämpelkort. Ja, exakt. När de ska stämpla in och jobba. Ja, okej. Okej, men varför skulle det vara ett psyksjukhus, förstår jag inte. Nej. De hade väl förmodligen någonting tillsammans, om man säger. Ja. Gå vänster, kolla vänster. Nej, jag tror det är meningen att man ska gå vänster. Ja. Explora här. Det tror inte nej, jag. Nej, det är nog meningen att man ska gå hit. Då ska man explora vänster. Ja. En kamera. Vet du vad som kommer hända? Det kommer vara en sån här scen när han ska fota, så kommer en blixt om man ser någonting. Nej, han tog den inte, så det var inget. Han ledtråd med kameran. Ja, trasig kameran. Vi går igenom alla ledtrådar på it. Ja, innan vi går och käkar då. Okay. Mm. Admin eller... Vadå? Fan, vi går till bårhuset, fuck it. You're all right. Ja, ah, det var något där. Jag gör något igen. Click the shiny stuff. Ja, jag läser det. Ansvarig läkare. Medicinsk rapport för gruvarbetare. Okej, okay, så gruvarbetarna gick hit för att få uppkollningar för att se att... Jag menar, varför? Men vem gick hit för att få uppkollningar? Medicinsk rapport. Rapport gällande det intal initiala tillståndet hos de 12 gruvarbetarna efter kollapsen och efterföljande räddning. Åh, gruvan kollapsade. Mm. Och så skickar de hit gruvarbetarna. Jaha, för att... Vad det är den där kartan visar att det var danger? Ja, som så här sjuk folk typ. För att alltså, de där har varit skadade. Ja. När de 12 patienterna anlände till vårdhemmets medicinska avdelning förväntade vi oss utmärglade kroppar och att de skulle vara utsvultna och förvirrade. Som tur var verkade gruvarbetarna vara relativt god vigör. Mycket tack vare nödprovianten de hittade i gruvan. Andningsproblem upptäcktes hos några av de äldre männen som vi, precis som vi hade väntat oss, samt symptom av lunginflammation. Efter att de varit instängda i 23 dagar har det rent psykologiskt varit svårt för vissa i gruppen att anpassa sig, även om det varit fysiskt sett, även om de fysiskt sett mår bättre än förväntat, så har de blivit påverkade av tiden i gruvan. Behandling. På grund av vissa av patienternas känsliga tillstånd så har vi har stängt av vårdhemmets A-flygel. Vilket är psykologiska utvärderingar. Och den kommer utföra... Psykologiska utvärderingar kommer utföra snarast. Männen med andningssvårigheter har genomgått en bronoskopi och blivit medicinerade med streptosamin. De andra hålls under bevakning dygnet runt. Signerat Dr. Nicholas Henry Follis. Jaha, ja. Intressant. Ja. Säger mig ingenting. Jo, men du säger att gruvan har kollapsat. Ja, gruvan har kollapsat, men... Och patienterna åkte hit. Ja. Eller de skadade. Men det bryr väl inte jag med om. Alltså jag gillar jävla chill han är medan han går här. Ja, han bara som en vanlig promenad typ. Alltså bara morret av de här jävla hundarna skulle fan få mig att aldrig gå in hit.
Varenda ljud skulle man bli rädd av. Shiny shit. En fågel. Du såg ju fågeln. Ja, men vad fan, jag trodde inte kråk jävla skulle flytta. Tre tittare. Oh jävlar. What up man? Vem du än är. Svann, någonting kommer hända. Skriv gärna i chatten så some shit's about to go down. Får jag veta om du är någon jag känner eller inte. Allt det här sitter så rätt nu. Okej. Okej. Fy fan vad äckligt. Ja, fy fan. Så alla såna här grejer det är draperier för. Man kan inte se vad som är bakom. Bara man så blod och skit överallt. Fy fan alltså. Ja, Oliver är en av dem. Okej, det var Oliver och Sir Andreas som... Ja, så alltså är det en annan. Det är väl någon slumpmässig jävla såna. Förmodligen Chris, men... Ja, oh, mycket möjligt. Ja, han fattar väl inte vad han hey, säger. Hey, what the fuck? Fuck off. Well, fuck you too. Oh, shit. Är den elektrisk? Ja, det är. Det stod tvångstol, men det var ju fan en elektrisk jävla... Eller? Nej, nej, det var en tvångstol. Alltså, de typ spände fast den, va? Mhm. Eller bara, så det är inte Chris, eller? Det är inte Chris. Nej. Men du kan väl kolla vilka det är? Nej, jag tror inte det. Jo, om du trycker på tittare. Vad fan, gå ut genom dörren. Tjockis! Här. Han är så jävla fet så han kommer inte ut genom dörren. Du är ju sämst. Du är ju, sämst. Du är ju fulast. Vad fan är jag nu då? Det var något som blänkte där. Förut. Inte där. Men där. Man kan gå in här. Ja. Nej, var väl inte det. Jaha, nu är jag fast här. Du är sämst. Chris är inte vid datorn. Nej, då är vi... Då är vi bara famous. Ja. Alltså jag förstår inte vart jag ska om jag säger rätt rum. Alltså det här verkar som ett jävla side room. Ja men... Eller? Ändå. Vi kan ju explora hela skiten. Oh my god. We is fucked. Oh my god. Okej. Så. Oh my god. Här har vi något. Yeah. Det sprang förbi en hund som... Jo, jag såg det. Jag hörde den också. Reply immediately. Reported and... Journalister och andra snokare ska hålla sig undan till varje pris. Vänd på den. Kan man det? Ja, med R2. Men jag, nej, men jag gjorde det. Jag tog upp den på ett sätt, sen vände jag den. Ja. Sen var tom på ena sidan. Ja, det gjorde du, Neve. Det gjorde jag. Ja. Oj. Ja, men det där är ju... Det är inte läskigt alls. Nej, alltså det här är fett creepy ju. Det är inte så jävla intens. Nej, men de bygger ju upp för fan. Ja, jag vet. Kan man gå in här? Åh, en råtta. Ja. Ja, där, ja där. Det är stolen. Ja. Åh, fy fan vad äckligt. Det är väl att de stod här och kollade. Det där var rummet som de stod och typ kollade på det. Ja. Ska jag trycka på den? Ibland är det bäst att inte göra någonting. Nej, skit i det. Nej, jag trycker nej. På den. Nej, Alex, jag vill snälla. Nej. Man måste ju veta vad det är för fan. Men du kommer ju bara bli fuckad av det, snälla. Man måste ju veta vad det är. Men den där... Det verkar inte röra som en fälla, tycker du? Men man måste ju veta vad det är. Fuck det. Nej. Alltså det ser fan ut som en fälla alltså. Gör det inte, Alex. Fan, tryck på cirkel. Nej, tryck på cirkel. Nej, vi tar den. Ah! Vad sa jag? Vad sa jag till dig? Jävla idiot. Oj. Nej, fy fan. Du dödade honom. Uh-oh. Du dödade honom. Åh!
Vänta, vänta. Amputera fingrar, gör det fort. Du kommer misslyckas, bara amputera dem. Fucking hell! How convenient. Nej. Vad sa jag till dig om den där jävla handen? Ja, ah, fan, alltså det står ett bord med en stor sak om lyser, men det är klart man trycker på den. Det är det de vill att du ska göra. I don't know what the fuck to do, man. Det var någon som blänkte där. Fy fan. Märklig skalle. märklig är väl rätt ord för någonting. Are you sure you're still gonna fire a fucking G-card? Ja, som har satt kort. Ditt fel. Han lever ju för fan. Bara han tror han har två fingrar. Jag svär, det där kommer döda honom någon gång i framtiden. Jag gissar på råtta. Ja, han måste nog ta ut en död snubbe för att ta kortet, eller? Ja. Aha. Är det? Vad fan är det där? Namnbricka. Vänta, beskrivning attackerad mot in... Ska jag kolla på den igen? Ja. Det är väl, det är viktiga grejer. Nicholas Bowen. Det är ingen text, du får vända på den och vrida på. 52, det var då gruvan kollapsade. Attackerad av intern dödligomsnuppen. Så det var någon som jobbade där. Jag antar att det var någon av gruvarbetarna som attackerade honom. Mm. Åh, du var jävla sopa. Åh, oh, tack! Vilken jävla sopa, vet du? What are this? Dödsattest. Jag integrerar med att jag skötte den avlidna från den 18 mars 1951 till den 24 februari 1952. Och såg ni livet senast den 24 februari 1952. Dödsorsak, allvarliga skärsår i buken, interna skärsår. Interna skärsår? Hur fan får man... Så någon skar den inifrån? Och dödsorsak berodde den yttre orsaken på våld. Förläven ifallande. Olika självmord eller mord. Hur sköttes olyckan? Skärsår med ett vass verktyg, eventuellt naglar. Inifrån. Men det är väl läst klart. Nej, det är fan en hel till jävla grej. Jaha, det står baksidan också. Gå ner. Eventuellt naglar. Ytterligare anmärkningar. Använd rutan på... Okej, ja, vänt på den. Flip that shit. Kroppen är upp till... Inte 6-8 timmar innan dödsfallet. Delar av tarmen och njurarna tycks ha ätits av överfallaren. Det är en jävla kannibal eller något. Det är en jävla snuskig människa, det var det. Nu kommer säkert hitta sånt som här jävla passcode. Svärdigt, nej, men det kommer ju vara en jävla råtta eller något som flyger utan skalle. Usch. Call that shit! Ser du? Pass required. Ja. Men jag fucking kallade att det skulle vara en råtta i hans skalle. Okej, let's check this out. Asså, fy fan vad äckligt. Ja, nu lär vi kunna ta den här dörren. Ja, men det där var väl security guard? Ja. I know nobody's known. Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da. Yeah. Gotta explore.
Tror att vi tog macheten i alla fall då. Ja. Ja, just det, som man kuttade av sina egna fingrar med. Ja, annars borde vi been fucked. Yes. Fortfarande jävla chill med jag har. Chill? Han är det. Ja, just förlorat fingrarna. Nej. Åh! Oh! Yeah! Jävlar! Oh shit! Ring då för fan. Men varför var inte det där en jävla intens spelningsscen? Jag var bränd på att det var mig. Ja, exakt. Jag satt så här. Han har stått i det där rummet hela tiden. This is a criminal psycho crib. Yeah, it's a psycho crib. Det här var dörren som hunden var. Ja. Vad ska vi hit? Vänta, det var ju här uppe någonting blänkte. Såg ju det. Ja, men det kanske bara var att vara skull. Tack så väldigt mycket för att ni kollade på episode 9 av min och Felix Until Dawn Playthrough. Om ni gillar den här videon skulle jag verkligen uppskatta om ni lämnar like, kommentera och kanske till den här subscribe-button. Vi ses imorgon på episode 10.